I uppgiften så ska jag lösa A här, och det jag börjar med att göra, det är att jag subtraherar 20 på båda sidor. Jag tar minus 20 där och minus 20 där, så får jag minus 3 cos pi t genom 12 är lika med 2. Sedan tar jag och dividerar med minus 3 på båda sidor här. Då får jag att cosinus pi t genom 12 är lika med minus 2 tredjedelar. Och sedan tar jag cosinvers på det här, så får jag pi t genom 12 och är lika med, och det blir plus eller minus 2,3 plus n multiplicerat med 2 pi. Och då har jag två stycken fall här. Jag har pi t genom 12 är lika med 2,3 plus n multiplicerat med 2 pi. Eller så har jag pi t genom 12 lika med minus 2,3 plus n 2 pi. Och så multiplicerar jag med 12 på båda sidor här, och så sen dividerar jag jag multiplicerar med 12 och jag dividerar med pi, så får jag att t är lika med 2,3 multiplicerat med 12 dividerat med pi plus n 2 pi multiplicerat med 12 dividerat med pi. Och då ser jag här att jag får ett t-värde 2,3 multiplicerat med 12 dividerat med pi, som är t är lika med 8,79 plus n 2 pi gånger 12. Det där blir 24. 2 gånger 12 är 24. Sedan har jag pi delat med pi. De tar ut varandra. Så det blir n multiplicerat med 24. Och om n är 1 så kommer jag att komma utanför här. Så t kan vara 8,79 då. Sedan gör jag samma sak här. Jag multiplicerar med 12 och jag dividerar med pi. Så får jag att t är lika med minus 2,3 multiplicerat med 12 dividerat med pi plus n 2 pi multiplicerat med 12 dividerat med pi. Den och den tar ut varandra, så jag får att t är lika med minus 8,79 här plus n multiplicerat med 24. Och låter jag n vara lika med 1, så om n är lika med 1 så betyder det att t är lika med minus 8,79 plus 24. Och det här är lika med 15,2. Så svar här. T kan vara lika med 8,8 eller t kan vara lika med 15,2. Det ger lösningar i det här intervallet då.